Tja! Här kommer ännu ett bonusavsnitt i serien och berättelsen om den härliga resan med det här gänget i Maj FC. Idag tänkte jag vi skulle prata om något så roligt och bra som video. Vi använde video väldigt tidigt med våra killar. För att det är ett oerhört bra sätt att öka inlärningsförmågan på. Att få se sig själv göra bra och dåliga saker, oftast i en matchmiljö, är oerhört lärorikt. Vad vi då behövde göra är att skilja på det. Att vi såg live å ena sidan. Här är det kanske mer för föräldrar, mor och farföräldrar och andra som liksom gillar den verksamheten vi bedriver. Men också för att spelarna direkt efter match ska kunna plocka upp, titta på matchen, titta på matchsituationer och få direkt återkoppling på liksom, okej, vad gjorde jag bra, vad gjorde jag dåligt. Idag är det väldigt enkelt att lösa. Det räcker oftast med en helt okej mobiltelefon, ett stativ och gärna en form av mic, inte en sån här mic utan kanske mer en mic som man sätter på mobiltelefonen med ett vindskydd på så att man får bort vindbruset. Kan man få en förälder, en ledare eller kanske till och med en skadad spelare att stå med mobiltelefonen och filma. Min fotboll, svensk tjänst, jättebra, jätteenkel att använda. Finns givetvis andra tjänster som Solid Sport, Streamify. Ja, det finns en drös utav. Man kan använda Facebook, man kan använda Vimeo, man kan använda Twitch, StreamYard, massor olika streamingtjänster finns det. Men min rekommendation, använd en mobiltelefon, ett stativ, en okej mic med ett vindskydd på. Kör min fotboll. Spela in matcherna i första hand och uppdatera resultaten där. Det kommer vara oerhört uppskattat. När det sen gäller analys av filmer, eller framförallt kanske matcher då, för vi filmade i princip alla våra matcher. Gjorde vi. Jag hade ibland önskat att vi kunde filma våra träningar också, men vi orkade helt enkelt inte med det. Framförallt så orkade vi inte analysera det. Vi hade fullt kunnat analysera våra matcher. Då valde vi tidigt att, jag tror att vi var de första som köpte en sån här videokamera på ett 4 meter stativ som då automatiskt spelar in hela matchen. Skickar upp den här filmen i en molntjänst, redigerar ihop den, klipper ihop en, så att säga, en vanlig feed där man följer bollen. Men det finns också en analys view utav det där man ser hela matchen, du kan se alla spelarnas rörelser. Du får dessutom ut en himla massa bra statistik, du kan få en massa automatklipp kopplat till olika situationer och händelser, alltså events på själva matchen. Oerhört bra tjänst. Idag finns det dessutom en version 2 och en, precis släpps en version 3 utav videokameran, ett danskt företag. Som är jättebra. Nu finns det även live-möjligheter med VO. Gillar dock inte den så bra. Det här tycker jag fortfarande den där upplevelsen är mycket bättre live än vad VOs variant är. För laggen är lite, alltså fördröjningen är lite för långsam. Resultatuppdateringen funkar så där fortfarande. Men all data och analys man får ut från VO-kameran är jättebra. Om man orkar analysera det vill säga. Vad vi dock gjorde förutom att titta på det i själva VO-tjänsten, det var det att vi länkade ihop den med våran tjänst 360 Player som alla spelare och även en del föräldrar hade tillgång till. Så att spelarna själva kunde se matchen och skapa sina egna klipp. Alltså typ, vad gjorde man bra, vad gjorde man dåligt? Vi uppmuntrade oftast killarna att alltså, ta fram 3 klipp som gjorde bra, ta fram 3 klipp som gjorde mindre bra. Reflektera, analysera dem och pröva lära dig någonting av det. Fick vi givetvis inte alla spelare att göra, men som vanligt, de som ville mest, tränade mest och blev bäst var också de som analyserade mest och bäst. Jättenyttig och bra kombination. Det finns givetvis fler leverantörer än vi och det finns något som heter Pixelot. Vi har svenska Spedeo nere i Malmö, också jättebra tjänster. Spedeo är oftast fasta installationer, vilket inte passar oss så bra. Om att vi flängde runt på så himla många olika planer och arenor. Och ibland var hemma borta matcher och ibland var kupper och grejer. Så att få med sig filmer på alla matcher, vilket vi gärna ville ha. Så var den här kombinationen liksom det bästa för vår del.
hitta er variant som funkar bäst för er. Vad jag då kan tipsa om är att på automatkamerasidan kommer det hända jättemycket de närmaste åren. Framförallt så är det ju AI videoanalyslösningen. Alltså när man laddar upp de här filmerna i en molntjänst som då med hjälp av en AI-tjänst kommer kunna analysera de här. Det kommer bli jättespännande att se. Det har hänt jättemycket på kort tid och kommer hända ännu mycket mer framöver på väldigt kort tid på det här området. Så häng med vad som händer här. Priserna kommer förmodligen bara droppa ner också så att det blir ännu mycket billigare än det kanske är idag. Ett bra tips här dock är att de här automatkameraleverantörerna sparar bara matchfilmerna en begränsad tid. Så vad vi gjorde, vi laddade ner alla matcher i en MPEG 4 och la upp dem i vår egen YouTube-kanal dessutom. För av erfarenhet så vet jag att både föräldrar och framförallt spelare kommer det ganska många år framåt vill jag kunna gå tillbaka och titta på gamla matcher de har spelat och framförallt och kanske någon matcher de eller någon turnering eller cup de har vunnit. Jättehärliga och fina minnen att ha med sig under ganska många år framåt. Det behöver man lyfta ut från de här kameraleverantörerna och lagra på en egen tjänst för att de ska finnas kvar. Ja, det var video. Jättebra sätt att öka inlärningsförmågan och göra det ännu mycket roligare att hålla på med ungdomsfotboll. Så använd video, det är enklare än man det tror. Ja, det här var ytterligare ett bonusavsnitt i resan och berättelsen om vår resa med MyFC. Det kommer snart flera. Häng med!